Mom. Ama ekledim mi onu? Ah. Åh, oh, Timo. Han var nära.
Nej, fy fan. Eller du måste röra det. Ja, han är flott på musen, vad fan är det här? Jag fattar inte fan våran... vad fan heter det? Synst. Synst håller på med. Missan mitt i mitt. Jag går på honom för att klart han är skit.
Hoppa rakt in igen. Jag går igen där inne. Gimme svamp. Nej, jag dog första gången. Ja, nu har jag lite items i alla fall. Jag hade 7k när jag gick B. Mm. När jag dog.
Det här är nog den mesta arm jag har haft. Är det så? 7-1-30. Ja.